Hej och välkomna till den här lektionen nummer 1 i kursen som heter Operativsystem för civilingenjörer vid Örebro universitet. Jag heter Thomas Padron McCarthy, jag är lärare på kursen. Och när jag sa lektion 1 så skulle man kunna kalla det lektion 0 också, för att den här lektionen handlar inte egentligen om operativsystem och innehåller inte något kursmaterial, utan den handlar om själva kursen, hur den är upplagd. Sen i lektion 2 så börjar vi prata om operativsystem och vad det är för någonting. På grund av coronaepidemin så ges kursen i år helt och hållet på distans. Det kommer att finnas filmade lektioner, det är till exempel den här. Jag lägger dem på YouTube. Det kommer också att finnas Zoom-frågestunder som jag ska spela in också. Vi har ett antal uppgifter, labbar, som det är meningen man ska göra hemma, och det blir en tenta som också blir hemtenta. Det finns också, om man letar lite på YouTube, så finns det föreläsningsfilmer från andra universitet i USA främst, där man kan lära sig väldigt mycket om operativsystem. Kursboken, den heter Operating System Concepts. Den är skriven av Silberschatz och några andra personer. Det här är 9:e upplagan. Det är den senaste som finns att köpa på papper. Det finns också en 10:e upplaga som är lite nyare. Men den får man köpa elektroniskt och läsa i en app istället. En annan bok som är bra, det är att om man läst en kurs som heter datorteknik, så kanske man hade den här boken. Den beskriver en del av de saker som vi tar upp i den här kursen, fast lite mer kortfattat och, tycker jag, ibland faktiskt bättre. När det gäller examinationen på kursen så är den upplagd med en tenta och en serie labbar. Tentan är bara godkänd eller underkänd då. Så att betyget på kursen 3, 4 eller 5 bestäms av labbarna. Det beror på hur mycket uppgifter man gör och om man gör ett projekt. Ska man ha 5 på kursen så ska man då hitta på ett eget litet projekt också. Labbarna görs huvudsakligen eller enbart på Linux. Vi kommer att titta på trådar, vi kommer att titta på moduler som man laddar in i operativsystemkärnan. Vi kommer att titta på hur operativsystemet hanterar minne. Och de här labbarna kan man göra på lite olika sätt. Man kan förstås installera Linux på sin egen dator hemma. Man kan också använda VirtualBox och köra Linux i en virtuell maskin. Och sen en del av dem i alla fall kan man köra på universitetets ThinLink-server. Alla går inte, till exempel kärnmoduler får man inte ladda in på det systemet. Det finns också i nödfall i alla fall, om man inte lyckas få igång något system hemma, möjlighet att göra labbar på universitetet i universitetets lokaler. I T002 nere i källaren så har vi Linux-maskiner som man kan få använda. När det gäller bakgrundskunskaper till kursen, så formellt i kursplanen så är det en kurs som heter algoritmer, datastruktur och komplexitet. Och den i sin tur förutsätter att man kan programmera. Jag förutsätter att alla som går kursen har i alla fall någon form av kunskaper i programmering i C. För labbarna skrivs huvudsakligen i C. En annan bra kurs, det är datorteknikkursen som tar upp hårdvara. Hur processorer, cache-minne och sådana saker fungerar. Och det var ju då den här boken, Essentials of Computer Architecture, som kan vara bra att ha från den kursen. Det finns också en inbyggda systemkurs som tar upp liknande saker. Speciellt det här med trådar och lås och sådana saker. Och en sista sak som jag tänkte ta upp i den här introduktionslektionen, det är Zoom-tider. Tittar man på schemat för kursen i år
så finns det ett antal bokade tider. Vi har tagit bort lokalerna eftersom det går på distans nu. Och tanken preliminärt var att vi ska ha Zoom-möten med frågestunder på de inbokade tiderna. Sen får vi se lite grann om ni kanske vill flytta saker. Det kan ju hända att nu när vi inte är bundna av att det ska finnas lokaler som är lediga, så kanske vi kan flytta runt lite tider. Men det får vi titta på senare. Slut på lektion 1.